Alltså han bara, men kan vi få till en trekant? Det var bara så här, nej men då står de och bara kör så här trekant. Och det var typ så här, så här, ja men tjena jag inte så. Ja men vi sätter på den här så liksom vinner vi en DVD. Jag tycker det är så jävla roligt med så här practical jokes. Och det var precis samtidigt som jag hade min utställning. Ja. Och då hade jag en sån här provdocka. Så när jag kom ut så hade jag bara den här handen från provdockan. Så jag kramade om honom med den här plasthanden. Ja. Och han bara, men gud vad har hänt? Och jag bara, men jag hade en olycka så jag var tvungen att amputera handen innan jag åkte hit. Och han bara, men gud vad sjukt. Så jag kunde inte hålla mig så började jag asgarva. Han bara, men det sjuka är att han hade träffat sin granne. Och den här grannens mamma hade varit tvungen att amputera någonting. Och då var det nästan så här dåligt skämt. Jag tyckte det var så jävla roligt för jag hade liksom önskat att jag hade glidit omkring med den här plasthanden hela dagen. Och sen i slutet bara, men det är bara fake. Kan man ha plasthand som porrstjärna? Det går inte va? Med protes. Jag har varit aldrig talat om det finns en protes. Det måste vara svårt med handjobb med protes tänker jag. Eller så är det bra om man bara om man formar den så här så den är bara eller så har man den bara fast då kan du inte korrigera så får man en liten då bara, får man, lite, bara du... det är inte one size fits all utan jag behöver en större. Hur kom du på att du ville bli porrstjärna? Ja, men det var, jag hade aldrig en tanke på att jag skulle pyssla på det. För när jag åkte över till USA och den killen jag träffade där, då sa han att han hade spelat in ett par porrfilmer. Och jag bara, ja, då får du säga till mig. Ska du in tillbaka i den smutsiga branschen, då får du säga till mig för då drar jag. Ja. Jag tänker inte befatta mig med porr. Då hade jag precis blivit glamourmodell och då tyckte jag att jag var snäppet högre. Ja. Och samtidigt så tyckte att jag fattade inte de här snygga brudarna. Jag bara, hur fan kan de göra porr? Alltså de ser ut som modeller. De ska kunna vara glamourmodeller. Varför gör de porr? Ja. Och sen helt plötsligt så, när man får lite mer visdom och man är där och vart det liksom så här, wow. Alltså jag gillar sex och så ju mer man var framför kameran helt plötsligt vart det så här, men jag vill mer. Mm-hmm. Mycket vill ha mer och då man var bekväm och tyckte man så här, wow. Jag hittade mitt kall där. Pappret så är det ju ett drömupplägg. Ja. För de flesta gillar ju att ha sex och ja. Att dessutom då få betalt för ja, det. Ja precis. Jag bara, alla de här gångerna man gick hem på Stureplan eller någonting och låg gratis. Jag bara, fan, borde haft med sig inbetalningskort och bara, ja. Eller så borde jag haft en kamera i alla fall så jag hade kunnat filma och sen lägga upp klipper på min hemsida. Ja, det är slöseri med potentiell intäkt. Precis, jag slösade bort några ligg där, gratis ligg. Vad tjänar man? Det måste man ändå fråga. Ja, men alltså det är väldigt svårt att säga nu. För när jag gick in i porrbranschen så var den väldigt blomstrande och internet. Så det var bara så här, jag vill ha så här mycket pengar. Och då låg jag på kring vanlig boy-girl-film. Då var det mellan 1800 och 2000 dollar. För en hel film? Nej, för en halv film. Jag bara, vill du ha resten? Vill du ha mer camshot? Då blir det 1000 dollar extra. Vilket var ditt favoritskämt från roasten? Ja, men det var, jag tyckte det var så roligt när de öppnade faktiskt när, vad heter den här blonda killen som höll Thomas Järveden. Just det, Thomas Järveden. Så han bara, ja, vi hade först tänkt att ha den här roasten i Pumas fitta. Men sen kom vi på att vi ville ha en intim föreställning så då var det Nalen. Nalen, ja. Ja. Och det tyckte jag var så, och sen Babben körde och kul skämt också, nu kommer jag ta, ja men det var någonting med att jag säljer mina underkläder. Just och så det. Tyckte hon att, ja men jag tror inte hon fick betalt för sina gamla underkläder eller vad det var. Ja just det, hälsovårdsmyndigheten hörde av sig eller något. Precis. Ja, då blev jag anmäld till hälsodomstolen. Ja precis. Ja, men... Runar för fan. Så du rätt, var det någon sögad? Var det? Där var han på vägkanten. Ja, han kanske letar rådjur. God morgon, hur är läget? Är du kåt eller? Va? Det är Puma! Ja, men... Nu tror jag att ni håller på att spela in ditt lilla bilprogram. Ja men vi gör ju det, vi gör det. Vi har tänkt att vi ska få lite hjälp av dig. Ja. Vilket var ditt favoritskämt i roasten, Thomas? Puma heter egentligen Johanna. Men hon tog sig namnet Puma eftersom den är smidig samt har ett rövhål. Ja just det! Just det, kommer jag ihåg nu vad du säger. Ja, det var något sånt. Det var jävligt nöjd.
Finns flaffers på riktigt? Nej. Det är bara en myt. Ja, det är en myt. Sen kan vi ju vara så här schysst, så här, vill du ha hjälp innan scenen? Men det är liksom inte en specifik person som kommer dit och bara... Det hade man känt också så här, du är nedgraderad, du får bli flaffer. Ja. Det är värre än gilf, eller? Det är fan värre än gilf, alltså. Det är så här, visst för att jag tycker om att snaska, men bara så här... Men om man får ta för flaffer, så här, du kan komma hit och få 50 lite. Dollar. Ja. Men det är inte, nu är du i Stockholm i alla fall. Nu är jag i Stockholm. Vad för dig till Stockholm då? Förhoppningsvis så skriver jag ett avtal på att jag blir krögare. What? Just det. Är det sant? Ja. Men nu ska jag inte säga för mycket, för nu är det inte klart. Vi ska förhandla på måndag. Bara såna här korvar med så, två punkkulor som mos. det blir faktiskt inte korvar, vilket hade. Men faktiskt nu när du säger så borde jag ha en korv på menyn. Puma special typ. Precis. Det är bara en sån här falu längd med det här lilla korvbrödet och sen ja. Två kulor musmos. Men kan inte jag få låna dina glasögon? Vet du, de är faktiskt lite halvtrasiga. Är de det? Har de, det är yrkeska, är det faktiskt vackert stan? Är de nyputsade i alla fall? Ja, men det ska de vara. Har du haft dem här i film? Vet du att jag faktiskt har sålt på gamla glasögon som folk har kommit på. Och så sålde jag dem till ett fan som vill ha dem. Och gärna, kan betala? Jag tror han betalade $400 för dem. Jesus. Jag ska ändå ha nya så jag kan lika nära av med de gamla. De här är clean eller vad säger man? Ja, de ska vara clean. Okej, nu ska jag visa varför det tar längre tid för män med glasögon att onanera. Okej. Okej. Nu övar vi. Okej. Ja, så när jag öppnar dörren, så nu ja. Får du vara... Men du måste säga vad du är, så jag vet... Okej, jag är... Ja, men jag är brandman då, säger vi. Oh my god, it's a fire! Oh my god, so handsome! So strong! Would you mind helping me putting out my fire, baby? Yeah, I got the tools for you. Ooh. Turn around. Jag hade sugit som porrfan alltså. Nu är det inte så bra för dig när du var brandman, men nej, man kan ta talangen om allt. Nej. Precis. Minns du någon sån här porrinspelning som går till historien som den konstigaste eller roligaste eller någonting bara så udda? Mycket av de roligaste historierna är mest så här från så här sexmässor och grejer man har varit på så här, ja men Tyskland och Finland och grejer. Alltså det är, de heter vilda. Det bara liksom everything goes. Men ge ett exempel, jag fattar inte riktigt. Ja men som i Finland, vi är uppe i Oleåborg där alltså mina föräldrar kommer ifrån och det är, vi har en sexshow i, alltså typ en lada. Det är minus 20 grader och jag bara, alltså jag kan inte ta av mig, alltså det är köldgrader inne i den här ladan. Ja. Jag bara, men fan, ordna en sexmässa. Alltså det är som att säga, vi ska ha en i, ja men någon liten svensk stad och så är det en lada i minus 20. Så de hämtar en sån här jävla eldkanon eller någonting som står och sprutar eld där inne. Ja men skitsamma, ja men så jag kör show och det och så var det, de kröker som fan finnarna. Ja. Och så var det en paus och då vi bara, men vi kör lite så här pausunderhållning och ska ge bort lite DVDs och grejer. Och så säger så här, bara, ja men den första som visar pattarna får en DVD och det blir liksom så här, ja men skitmånga finnar upp och visar pattarna. Vi bara, ja men är någon som kan tänka sig att suga kul? Vi liksom säger, ja nej, men fram med kuken och bara suga. Alltså så här, de bara parade ihop sig. Vi bara, är det någon som kan tänka sig att knulla? Men till slut behöver man inte erbjuda en DVD eller någonting. Alltså vi bara, men kan vi få till en trekant? Det var bara så här, nej men då står de och bara kör så här trekant. Och det var typ så här, ja men känner jag inte så. Ja men vi sätter på den här så liksom vinner vi en DVD. Men och det här var ju dina föräldrars gamla by. Ja. Men din mamma vet vad du pysslar med. Jo, men hon vet. Och nu har det ju ändå blivit... alltså nu hon... Ja, men hon har fattat att jag gör det här och jag är glad och det är liksom min grej. För henne var det mycket, tror jag i början att det var så här, vad ska släkten säga och vänner och grejer. Många är så rädda för just... Ja, men omgivningen, vad ska omgivningen säga? Mm. Och sen var det liksom, ja men hennes kompis och vår släkt, de bara, men vi skiter i vad hon gör. Alltså, vi gillar henne som hon är. Det här är hennes val och det är liksom, det är ingenting som förändras.
Jaha, men du, det är dags att köra hem dig. Men lämpa av mig. Ja, lämna av dig hemma hos dig. Det var ju otroligt trevligt. Ja, jag är hel och ren för en gångs nu att åka hem med kläderna på. Ja, fast vi har haft kamerorna rullande. Tack så hemskt mycket. Tack så jättemycket. Det var supertrevligt. Ja.